Är du klar? 80. 80 svag höger, 250. K höger minus i väg, skäl 60. Full höger, tvär vänster ner 80. Trön 40. Medium höger minus krön. Tvär vänster plus, öppnar och nyper något över krön 80. Tvär höger minus över sprätt. Svag vänster i krön till medium höger, minus 40. Tvär vänster, 50 i krön. Krön alltså 60, full vänster, gupp. Tvär höger. Tvär vänster, minus över krön. Svag höger, ner, svag vänster. Tvär höger, plus, tvär vänster. Tvär höger ner till medium vänster krön. Svag höger 60. Alltså medium vänster krön, svag höger 60, är det här? Nej, medium vänster lång här. Medium vänster, ja, nyper något 80 krön. 20 tvär vänster minus. Ja, kom igen. Tvär höger minus lång, nypen över krön. Full vänster krön. Kort medium vänster till tvär höger minus. Medium vänster öppnar över krön, nyper något. Svag höger 80. Krön. Svag vänster. Upp, upp, upp. Svag höger. Full vänster krön. Upp. Svag höger, nyper något. 80. Krön. Håll höger 60. Ner, stopp. Uff, det var inte lätt. Det är svårt, ja. Du ser var det guppar. Och så ska de tala om för oss vad vi ska göra då. Full vänster över krön. Ner till svag vänster. Full vänster över krön 60. Svag vänster, svag höger över lyft, 80 ner. Nej, det är ju hemskt det här. Ja, det var läsa. Nej, det går ju inte. Jo då, kom igen. Kom igen. Kort medium vänster, kort medium höger, svag höger över krön. Tvär vänster, svag höger, är jag med? Ja, jajamän. Krön, håll vänster, svag höger 60. Tvär vänster minus över krön ner i tvär höger 60. Tvär höger plus svag vänster. Kort medium höger över krön. Krön. Tvär vänster minus. Tvär höger ner över krön. Tvär vänster krön. Vänta. Tvär höger ner över krön även nu, va? Tvär vänster. Ja, jag tror vi är lite fel, men... Krön, håll höger. Ja, vi är sena. Tvär vänster över sprätt, 80 medium höger, öppnar och nyper i krön. Medium vänster. K... 80. Jag är med dig, jag är inte med alls. Tvär höger minus. Full vänster 60. Nej. K vänster minus i vägskäl. Nu är du nog före mig. Jag tror det med. Fan vad du körde ifrån mig här. En hel sida tror jag. Här har vi nog någon K vänster i vägskäl. Vägskäl 200. Krön 100. Svag vänster minus 80, stopp.
Och en obehaglig sträcka. Ja, men det var vanglig. Men ska bilklara det med? Men jag undrar om man gör det.